Antietablissemangspartiet Femstjärnerörelsen bildades för mindre än 10 år sedan som en protest mot de etablerade politikerna. Igår blev partiet Italiens största med 32% av rösterna. Questo è un risultato, quello delle elezioni del 4 marzo, che è un risultato post-ideologico. Non è stato un voto ideologico, va al di là degli schemi tradizionali di destra e sinistra. È un risultato che riguarda i grandi temi irrisolti della nazione. Femstjärnorna är inte ensamma om att utropa sig till segrare. Mitten-högerkoalitionen fick 37% och blev därmed större, men även de är alltså långt under egen majoritet. Största parti inom koalitionen blev främlingsfientliga Lega, och enligt deras ledare är det de som ska bilda regering nu. È una vittoria straordinaria che ci carica di orgoglio, di gioia, di responsabilità, perché milioni di italiani ci hanno chiesto di riprendere per mano questo paese. Resultatet kan tolkas som att Italien röstat för förändring. Den sittande mitten-vänsterregeringen blev stor förlorare. Demokratiska partiet som leder koalitionen har erkänt sig besegrat, och idag avgick också Matteo Renzi som ledare för partiet. È chiaro che per noi si tratta di una sconfitta molto evidente e molto chiara, molto netta. De italienska tidningarna reagerar med förvirring. Rubrikerna lyder bland annat "Allt kommer att förändras" och "Vad händer nu?". Formandet av en ny regering väntas kunna ta flera veckor av förhandlingar. Femstjärnerörelsen har hittills avvisat samarbete med andra partier, men idag säger de sig vara beredda att föra koalitionssamtal med andra partier.